Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt puttkalas på Vinkalor. Jajamän, så här faktiskt. Jag har aldrig kört puttkalas än. Men Figgen har gjort det någon gång, tror jag. Ja, Softis har gjort det någon gång, tror jag. Softis! Puttkalas. Nej, fisk! Ja, då har jag. Fucking Carmen är bakom mig. Han är den första som ska ryka, kan jag meddela. Ja, hon är kruffa ut än så länge. Halli, jag vågar inte! Där åkte jag ut! Oh, nej! Fy fan, nej, vad tråkigt. Nej! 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 Fan också, såg du det där? Det bara såg ut som jag åkte rakt igenom en som precis hade spånat, för att han precis hade spånat. Så jag åkte rätt ut. Ja, men jag landade, håll dig jävligt rakt fram här nu. Jag åkte, jag landade precis på, oj, hej Softis. Pappa, jag slipper på dig. På kanten där. Jaha. Så att jag åkte ut. Oj, vad smalt det var. Ja, jättesmalt. Oh. Softis! Nej, men loss speedos, vad fan står du? Och vad är det här nu då? Står du still? Hej Rispa! Ja. Hej Rispa! Oj, jäklar! Vilken jävla bana! Oh, ja. Vad hette den här? Red 94 har gjort Stormride. Ja, det är kanske detta. Vi sliter! Jävlar, vad rakt fram man måste vara. Oj, vem är det som puttas? Jag fick ligger 11 och knuffas så in i helvete. Sa vi det förresten att man fick puttas detta racet? Oj, oj. Till publiken. Ja, alla gör det. Ja, du sa ju putt. Kalas eller just något. Just det. Åh, fy fan vad folk det var i loopen. Det var det, ja. Som står still i loopen. Det, jaha. Bara en sån sak. Jag har inte ens kommit titta. Jävlar, jag ska svänga här! Hur fan kunde du... Ja, du tog loopen, Figgen. Nej, men vad fan är det här för då? Min sliten, jag tänkte, hur fan kunde du köra så fort över den där kullen? Jaha. Bara helt fastklistrad i vägen. Jag ser ingenting nu längre. Jag vet inte vart jag ska. Ja, vart ska jag? Är jag på väg åt ett håll? Nej, jag är på väg åt fel håll. Okej. Nu kommer wallride! Men vadå loopen? Jag är inne i ett jävla rör här! Du ska få smaka på ett rör. Nej, jag... Jag kom inte igenom röret. Men då har du ju varit i loopen redan. Nej, men dra mig i röve! Vad sa du? Då har du ju varit i loopen redan. Nej, men jag är i loopen nu. Jag kommer inte igenom den. Nej, men du behöver inte åka igenom den. Du kan ju bara hoppa över lilla kullen där som man brukar göra. Ja. Det gick att fuska där. Skojar du eller? Nej. Jag gjorde så. För det var fullt med folk i loopen så jag kom inte igenom. Jaha, nu har jag åkt legit genom loopen i alla fall. Ja, gud fan till dig. Fan tar jag. Vill du ha Nobelpriset eller? Nej, men jag vill gärna ha en första plats här nu för att jag kom igenom legit. Ja, det lär du inte. Det gjorde jag också. De har ju redan gått i mål. Jag låg 4 när jag ligger 13! Oj, hur fan kan du ligga 13? Jag ligger 15! Jaha. Jag åkte igenom loopen för länge sedan. 12 ligger nu. Va? Vänta, har folk kommit i mål? Ja. Du har också gått i mål. Hur kunde jag gå i mål efter dig när du körde igenom loopen 30 sekunder efter mig? Jag vet inte. Den här banan var kaos, Softis. Du åkte igenom loopen precis innan jag kom fram till målet. Jag fattar inte. Tumma upp för att Figgen kommer på en bättre plats än Whippet och Softis. Ja, den där videon, den racet ska jag se. För det där makes no sense. Det låter lite som Whippet. Ja, men det är ju omöjligt. Omöjligt är det. Det är orimligt! Orimligt! Det ska inte kunna vara så där. Nej, men nu är det som det är. Nej. Käft. Okej. Oj, lite Whippet. Ja, det gjorde jag faktiskt. Oj, herregud. Ja, det var trevligt. Tar vi nästa race. Ska vi se, det var nästa race som var så intressant, ja. Det var det, ja. Jag tror det var nästa race, eller nästa... Kan tryck då för fasiken! Vi är ju redan där inne. Ja. Varför? Vi väntar på att du ska launcha här. Va? Det är bara jag som inte är inne, då. Ja. Men vad är det som händer? Så är vi tillbaka igen. Jajamän, det är faktiskt... Oj då! Vi skulle prata lite om hur livet fungerar, tänkte vi. Ja. Nej, det ska vi verkligen inte. Absolut inte. Mamma och pappa tycker om varandra väldigt mycket. Och vi börjar därifrån. Då kommer storken. Ja. Sluta nu. En mamma och en pappa.
Ja. De börjar med att vara föräldrar. En kvinna och en man kan man säga. Innan de får barn. Jag försöker förklara det som att förklara för en treåring. I dagens samhälle så är det en man och en man. Eller kvinna och kvinna. Kvinna och en man. Man och kvinna. Och så kommer det ett barn. Och så kommer det ett barn. Nej, så funkar det inte. Nej, det är faktiskt storken som kommer med barn! Åh, det är det! Oj, halleluja! Och det är det! Halleluja! Ja, det är jag. Kolla min barrel run här nu. Barrel run. Varför gjorde jag så? Varför gjorde jag så? Varför gjorde jag så? Varför gjorde jag så? Jätteonödigt. Ja. Jag lyckades. Åh, jävlar! Jag lyckades ändå. Vilken smäll. Jag bara ramlade ut i röret där. Jag var jättelångt bakom alla andra. Rispa! Nu fick du känna på käppen. Så går det när man är otrevlig. Jag fick en... Där är Rispa och där är Figgen. Ja. Figgen åh, jävlar! Oj, oj, vad gör jag? Vad tycker du? Du spelar GTA! Nej, men vad fan! Jag var wallrider på den minsta lilla väggen någonsin här. En orange vägg? Ja. Ja, jag kunde tänka mig det. Den var jag uppe wallrider på. Ja. Det, kan du nice. Tänka dig? Nej, det kan jag inte. Jag har en dålig fantasi. Vilken jävla udda bana. Oj, oj, oj! Ja, visst. Nu ramlar ner en sån här kägla mitt framför mig. Ja, men en liten kägla. En kägla? Det är en liten... Nu wallridade jag också på en jätteliten vägg. Ja, varför gör du det? För att jag varit uppknuffad på väggen. Kunde jag tänka mig. Nej, det kunde du faktiskt nej, inte. Det, jag vet du har inte ingen aning om hur riktigt. Nej, det vet jag inte. Jag vet inte ens vilken vägg du snackar om nu. Så. Nej. Vart ska vi någonstans? Framåt! Marsch! Fuck! Jag åkte rätt. Oj. Rätt på den där nedsaktningsgrejen där. Ja, det är bra. Ja. Vem är det här? Vem är det jag slippar på här? Ah, Vippit! Där är du! Nej, nej, men lägg ner mig! Vem är det jag slippar på? Behandla mig en stund. Va? Va? Ja, men jag behöver behandling. Ja, det vet jag. Men ja. Varför då? För att jag... Är det mötande? Jag mår ju inte bra. Helvete, är det ju mötande trafikanter! Jaså? Vad är det som händer? Karven flyttade från mitt liv. Det lagar till. Åh, rulltårtras ska bara... Wow! Jag snuddar karvens backspegel. Ja, men varför tog du inte hela hand? För att jag tittar bakåt. Ta... Åh, herregud. Den här nedsaktningsgrejen, jag förstår inte. Det är inte. En sadistbana som jag skulle kunna ha gjort. Sadistbana, ja. Nej, du skulle inte kunna ha gjort den här banan, Figgen. Jo, ge mig en timme ska du få se på banan. En timme! Fuck it, ett år skulle du behöva få göra den här banan. Det där lät som en liten challenge. Ja, det lät som en challenge. Jag ska spela in det också. Vad jag kan du är utmanad. Ja, du är en utmaning. Ska nej, det är faktiskt inte. Jag ska utmana Softies. Det är vidare utmaning. Nej, sluta nu. Med hashtaggen. Känn dig utmanad. Hashtaggen bygger bana. Ja. Bygger dit och bygger bana. Alltså, det är väldigt många checkpoints. Jag vet inte riktigt vilka man ska ta av dem. Är det var? Allihop. Nej, det var det inte. Nej, det är en point to point. Alla ska man inte ta, Figgen. Nej, det går inte heller. Jag tror inte att du behöver ta. Nu är det mötande trafik här igen. Vad otrevligt. Det var det, ja. Herre. Jag har inte kört om dem, men jag gick från 11 till 16. Ska vi vara eller så är det någon... Figgen, det där var väl jävligt onödigt. Ja, det var det. Men det var det. Det var det roligt om jag hade träffat. Vänta nu. Är det hit vi ska? Är det hit vi ska ens? Det vet inte jag. Nu är jag bara upp och ner och in och ut och fram och tillbaka i alla sorts färger här. Finns det olika vägar att åka? Nej, det tror jag inte. Nej. Det är bara ett rör i alla fall. Ja, ja men då så. Då är det nog däråt du ska. Gigi Färs finish in first place. Jaså? Jaha, jag gick i mål där. Det var slut. Jaha. Ja. Sicken grej. Du låter väldigt besviken. Nej, jag är inte så besviken. Åh, tredje plats! Vem? 9 sekunder efter DJ Pads. Om han kanske kom för alla som slapp och krocka med folk. Vart jag femma där, ja. Och så var det Karben som bettade på Figgen. Det var ju dumt. Varför gjorde han det? Jag vet inte. Jag vet inte. Fick det borde vara bra odds i alla fall. Åh, herregud. Icke kunskap. Ja, det tror jag. Vem är det som kör bak och fram? Vad är det som händer? Det är Mr. Milan. Milano, varför backar du? Oj, han skett i det. Ja, han gjorde likadant förra racet. Jaha. Han kom sist förra gången också. Mm. Ja, vi tar en liten paus här medan han håller på och leker ut i vattnet. Mm. Så var vi tillbaka igen. Jajamän. Ja. Det här är alltså en Rocket Voltic-bana. Vad heter den? The Biggest någonting, jag kommer inte ihåg. Ah, nej.
Oklart. Jag tror jag kommer ihåg. Nej, nej. Du behöver inte... Aj, okay. Nej! Jag fick hans jävla boost i ansiktet. Ja. Oh. Jag tror jag skulle vara värsta sneaker att åka. Jaha. Ja, nu ser jag vad banan hette när det är till vänster där. Det var då stor den någonstans. Den är där till vänster. Alltså. Den är till vänster där. Jag såg inte. Åh, hej! Åh, nej! Åh, nej! Figgen, jag var bakom dig. Snyggt! Figgen? Ja? Jag var bakom dig där och boostade rätt in i kanten. Varför då? Nej, det tror du... Dra åt jäkul. Det vet väl inte jag. Mamma flög här. Jag trodde du, ni låg jättelångt fram. Åh, shit på hoj! Shit på hoj? Jävlar! Eller sa du shit och hoj? Shit och hoj! Bara en cykel. Åh, jävlar. Har ni landat där? Wow, vad hände där? Ja, det vet han inte. Jag bara fjonka till och for iväg åt sidan. Nej, men sluta! Men vad i helvete? När biljävelen börjar vrida på sig så kan man helt omöjligt vrida upp till den här hastigheten. Boostar du samtidigt, eller? Nej. Varför då är det svårt? Ja, det är det faktiskt. Ja, det är det faktiskt. Ja, det var tre varv. Oh, crap! Risp up! Nej, men Figgen, ditt jävla as! Det var inte meningen, jag spånade precis. Det är klart som fan att det var! Nej, det var inte meningen. Jag har gjort mycket med meningen idag, men inte det. Jag skulle bara ta rispa där. Rispa! Oh. Rispa! Hey, we bit! Börjar du inte? Ja, folk ligger och snurrar där på rakan. Ett lilla äck. Det var väl puttregler, va? Ja. Ja, vad bra, för jag har knuffat runt flera stycken. Vad tur du har! Ditt lilla äck. Jävlar vad du flög! Jag hade kommit perfekt in i rumpan på det där om det inte vore för att du hade boostat. Ja. Fy fan. Ja. Så är det, vet du. Kolla till vänster nu, Figgen, när du åker upp. Kolla på bredvid Mount... Jaha, vad fint. Ja. Vad en vacker vy. Ja. Nej, vad gör jag? Åh, herregud. Ja, det oklart. Vad jag är nervös. Nervös? Jag behöver inte vara nervös. Ja. Jag är så jävla långt efter alla andra. Så det... Ja, jag är ju inte det. Men du kan få mig i rumpan. Nej, men lägg ner min truckekeps! Lägg ner min truckekeps! Jaså? Du vet, när man åker i en sån där loop som var i andra racet. Ja. Och sen när man är på väg ut ur loopen. Ja. Precis när någon är på väg in i loopen. Ah, en sån liten going. Ja. Så han flög åt helskotta, men jag landade faktiskt på vägen. Och det här låter så att det tar av dig din truckekeps. Nej, det var lägg ner den här gången. Den här gången, okej. Okay. Ja. Lägg ner dig din truckekeps. Fy stygg truckekeps. Lägg ner din truckekeps. Nu är det tre stycken som ligger etta här. Nu är det någon som puttar på varandra. Oj, här. Så jag... Det är många. Åh, jävlar, ja, de ligger jämsides tre pers. Jag har en, 2, 4, 6 pers framför mig här. Som inte är så långt framför. Där har de inte, nej. Nej. Vilken plats är du på? Tolfte. Den här heter faktiskt The Biggest Camshot, heter den här banan. Ja, men kan jag åka åt rätt håll eller for fuck's sake? Väldigt moget gjort. Det var väldigt moget, ja. Alltså jag men tänkte, det är inte så att du väljer banan. Så jag tänkte ta den tumnageln faktiskt. Du bara, det här kan bli en bra tumnagel. Det här kan bli en bra tumnagel. Ska jag döpa videon till det också? Nej, det kan jag fan inte göra. Ja, det ska du. Nej, det kan jag inte. Jag kan inte döpa den till det. Det vore väldigt oprofessionellt annars. Ja. Jag kan inte döpa den till det. Det går inte. Nej, det kan du faktiskt inte göra. Karven! Jag däremot Karven! Hade gjort Karven! Det. Förstånd är jag. Åh, oh, det där var dumt! Det där var inte nej, bra val! Nej, det gick ju inte ens. Fy fan också. Helvete också. Rispjävel! Fy fan, vad irriterande. Rispjävel? Oh, ja. Åh nej, här är ju målet. Fucking Karven! Nu sket du ner det blå skåpet också bara för att du skulle göra sådär. Jag låg etta i två varv och sen körde de om mig på sist. Fucking Karven hoppade in i mig så att både jag och han ramlade. Mm-hmm. Fast jag ramlade ut. Det gjorde du, han klarade sig, tror jag. Vem är det här då? Jaha, du ligger du bakom mig? Ja, det är du, ja. Ja, ni är inte i målet. Nej, men fucking puttkalas här! Ja, du, det var det längst fram också, kan jag lova dig. Vi knuffades inte så mycket, det var mest att vi boostade på varandra. Det var det, ja.
Ja, det är det. Ja, men, ja, men kolla här nu! Det är den tredje jävla boosten jag får i mitt ansikte på det här sketa kampshot-racet! Förbannade röv! Ah! Oh. Ja, du kom i mål eller? Ja, nej, jag blev din... DNF Lord! Ah! Trött jag blir! Ja, inte ens det. Jag hade ju målet fram. Jag luktade ju på målet. Det luktade gammal skunk gjorde. Jag luktade på mikrofonen. Den luktade inte alldeles så gott. Gammal andedräkt. Ah, gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp! Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in grabbarnas kanaler. Deras länkar finns i beskrivningen. Och på skärmen här så klickar ni på ja, respektive idiot på skärmen så prenumererar ni på respektive. Om nice. Inte annat så syns vi imorgon. Ja, men det är faktiskt ganska nice. Du... Det är så. Mm. Ha det bra! Hejdå! Hejdå! Hejdå!